kan du bära ut och sätta på dagen. Jag sätter den på och tar en hand. Nu har vi börjat uppladdningen för nyåret. Nu håller vi på att fylla av hyllorna och räknar med att vi får lite mer denna veckan och sen ska det komma mer nästa vecka och den sista veckan därpå. Sen ska vi vara helt fulltagliga. Så 90% av allt har väl kommit. Vi väntar på det sista. Bland annat en hel del nyheter som ska bli igång. Vi väntar på att det ska komma upp.